Den 23 oktober samlas Kreditsverige till UC-dagen här på Kinateatern. Jag har reserverat en plats till dig och hoppas du kan komma. Jag heter Anna Bylov och har varit med på många UC-dagar. Och jag törs påstå att årets upplaga kommer att bli den bästa någonsin. De skickligaste talarna, det mest aktuella innehållet och lysande inspiration. När du slår dig ner i den här stolen den 23 oktober kommer du att få uppleva en dag fylld med glada skratt, praktiska tips och det senaste inom kreditområdet. Du träffar många kollegor som arbetar med kreditfrågor i olika branscher och du får massor att berätta när du kommer tillbaka till kontoret. Eller varför inte ta med dina kollegor till UC-dagen istället? Förmiddagen har ekonomitema. Du får veta vad Riksbanken anser om svensk och internationell ekonomi. Därefter blir vi lokalpatrioter och lyssnar till finansborgarrådet Sten Nordins tankar om Stockholms ekonomi. Kommer staden att fortsätta vara landets tillväxtmotor? Sen är det dags att spänna fast säkerhetsbältet och njuta av en av UC-dagens höjdpunkter, Kjell A. Nordström, en av Europas mest uppskattade talare inom ekonomiområdet. Show och performance med viktigt innehåll. Efter lunch, under kristallkronorna på Berns salonger, får vi praktiska och viktiga tips inom både juridik och kreditområdet. Thomas Östros är sedan 20 augusti ny vd för Svenska Bankföreningen. Vad säger han om de svenska bankernas utmaningar? Som avslutning får vi en rejäl dos energi och igenkänning då Mia Törnblom kliver upp på scenen. Mia är en ofta anlitad föreläsare i Sverige och har de senaste åren hjälpt tusentals personer till bättre självkänsla. Och nu är det vår tur. Hon bjuder på sig själv och inspirerar oss alla att må bättre. Behöver jag säga mer? Ja, det skulle i så fall vara att dagen avslutas med mingel i foajén där du kan vädra dina intryck tillsammans med övriga deltagare över ett glas vin eller öl. Och jag lovar att ni kommer ha mycket att prata om. Anmäl dig och dina kollegor redan idag så ses vi på UC-dagen den 23 oktober. Varmt välkomna!